jävla bra grepp eller hur? Det är klubban i sig du sa med en tejp. Jobbigt då och in i sargen med den här. Härliga, fler kula stickar.
Ja, nu är det cam show. Visa patta nu. Ja. Visa fippa för popcorn. Nu kan jag se till mer sambo, men det är aldrig någon popcorn. Ja. Hon får något annat istället när hon visar henne. Tejpar inte ditt jobb? Okej. Jag gör ett dåligt tejpjobb. Jo. Förra veckan. Tejpen är köpt på Monkey. Det är som en slitning. Nu hoppar jag på det.